den här programserien får du följa mig och Fortum när vi utforskar framtidens utvecklingsmöjligheter och de lösningar som finns idag. Med hjälp av modern teknik som LED-ljus så kan du ju odla en sån här sak i en källare eller ett gammalt garage. Allting handlar ju lite grann om den totala miljöpåverkan. Vi måste lösa miljön.